Okej, då är vi i Tarifa. Nej, det är vi inte. Vi är för fan i... Okej, vi tar dem. Då är vi i Marbella. Här har vi Tessan. Och här har vi Jenny. Nu ska vi ut och paddla. Och här har vi Lasse, huvudrollsinnehavaren i den här filmen.